Välkommen Birgitta Olsson som jag har varit på plats i Zimbabwe flera gånger på väg igen förhoppningsvis framöver. Det här att det finns en sån utmattning så att säga, bland folket i den rådande situationen, det, kan det också vara en fara framåt att man tar i princip vad som helst om det bara är annorlunda? Jag tror att, man får tänka sig att en befolkning som har levt under en diktator i 40 års tid, som från början ju var en slags frihetskämpe mot det vita apartheidstyret, och där många också är ganska outbildade, har ju sett honom som en slags tröst ibland. Men det finns ju också ett enormt starkt missnöje, och man ska komma ihåg att oppositionen vann ju valet 2008, och då fick man en form av liksom samlingsregering under ett par år. Och sen tror jag vi från omvärlden också, vi är så förvånade, vi är vana med de här västafrikanska blodiga militärkupp där diktatorn förs ur landet eller mördas. Nu sitter Mugabe liksom i en husarrest och träffar de som har låst in honom. Så att det här är ju ett maktspel nu som kommer att vara ett par dagar. Alltså Mugabe har ju sina följare också. Är det viktigt för den opposition vi ser, de som eventuellt nu då tar över makten, att man får ett, vad ska man säga, ett bra och ett fredligt avslut? Och jag tror att med tanke på vad vi har sett i en del liknande länder, tror jag att många försöker nu se till att det blir en slags dämpad period. Men sen ska man också komma ihåg att det absolut bästa scenariot, det vore ju att Robert Mugabe ställs inför riksrätt och att han sänds till den här internationella brottmålsdomstolen i Haga. Men han har ju begått brott mot mänskligheten på många sätt. Och nu talar jag inte bara om 40 år av diktatur och förfuskade val och att svultit ut befolkningen, utan det är också rena massakrer. Det finns en som heter Gukarundi där tusentals människor ligger i massgravar. Och det ska man komma ihåg också att i Zimbabwe så finner vi ju sällan några Nelson Mandela. Mgagwa, som är den eventuella efterträdaren, han har varit lika delaktig i de här massakrerna. Han har backat upp Mugabe när 200 personer för 10 år sedan blev då mördade i oppositionen. Så att det är inte Guds bästa barn, om man säger så, som finns här. Är Robert Mugabes fru, som jag har varit omtalad i sammanhanget också, Grace. Gucci Grace. Så hon har en förbläst för dyra butiker i Singapore. Är hon ut ur spelet? Ja, det tror jag definitivt. Det var väl det som fick droppen som fick bägaren att rinna över. Att man var trötta på att han nu skulle kunna köra ett maktspel där inte de här gamla generalerna var med. Och folk är ganska irriterade på henne. Mugabes första hustru Sally var mycket populär. Den här Grace har ett ganska dåligt rykte. Men Sverige har ju ändå långvariga relationer med Zimbabwe. Förändras de på något sätt nu? Alltså, vi har ju haft en väldigt sparsam relation vad gäller bistånd och så sen landet gick rakt mot helvetets brant. Så att det finns ju väldigt goda möjligheter om det blir en form av stabil stig mot demokrati att börja jobba igen. Och jag tror att det mest hoppfulla scenariot är ändå att vi kanske får val nästa år och att det blir någon form av samlingsregering. Och man ska komma ihåg att oppositionen är enormt splittrad. Det finns 4-5 falanger av oppositionspartierna. Och de måste ju också samlas nu, visa demokratisk mognad att stiga fram. Hur ser du på framtiden för Zimbabwe? Du har ju varit där. Det är ju ett fantastiskt land med så otroligt starka människor som verkligen törstar efter frihet så mycket. Och man önskar verkligen att den här eran av diktatur är slut nu. När ska du åka dit själv nu då? Ja, jag hade faktiskt inte åka om några veckor bara nu, så nu får man ju se hur stabiliteten är i landet. Det är svårt att ta sig in. Det har jag förstått, men det finns många vägar att ta sig in i det landet, kan jag säga. Ja, vi tackar dig Birgitta Olsson för att du kom hit och berättade om situationen i Zimbabwe, som ni också kan följa våra nyheter.